krävas någonting utöver det vanliga. Ett nytt släkte. Den mest beryktade köttätaren som någonsin funnits. Tyrannosaurus Rex! Ja, alltså det här är bara unge, den växer. En fullvuxen Tyrannosaurus kan sluka över 65 kilo i ett enda natt. Det motsvarar ungefär vikten av två toppmodeller. Ankylosaurus synligt så bra, men han kan direkt förnimma ett rovdjur. Även ett